Välkomna till nytt avsnitt. Förra avsnittet så var det på sätt och vis Majors högkvarter, alltså Winterhold. Och sen har han även varit ute och gjort olika uppdrag för magikerna. Här var du där uppe med att hämta den där boken och lämna över den till den här Orsen som står här. Vad heter han nu igen? Urad Droshub. Den där Brothers of Darkness. Nu ska Argus hitta, leta efter ytterligare en Magus väldigt viktig bok. Om Find Shalidors Writing. Urad Droshub är slucken från Writings by the Archmage Shalidor. Så att han translator inte som för useful for the college. He asked that I attempt to find another copy for him. Och det är alltså hit vi ska. Det är alltså hit Argus står till. Och det kommer att bli en bit att gå. Så det är... Ja, jag kan ju börja med att ta mig till den här Red Road Pass. Ta mig till den här Hall of Religion. Och sen därefter gå här längs med världen. Ända tills jag kommer till den här platsen. Där den här Shalidors Writing ska vara. Så då börjar jag med att gå dit. Först ska jag bara levla upp min karaktär, eller ska jag Argus bara levla upp sig lite? What? Vad händer nu med magin? Jag måste kolla vad som har hänt. Det är alteration-spellen som gör att jag har den magiska rustningen på mig nu som från alteration som gör att stoneflesh som det heter, som gör att jag bara har 90 magi. Kanske det som gör det. Ja, Argus är på vägen. Nu ska han bara snabbt ta lite mat härifrån. Mammutost. Den jätten är ju död nu så länge så... Han behöver ju inte oroa sig längre. Jag behöver en till i Destruction. Så att Argus kan uppgradera sig en av sina spells. Oj, vad har hänt här? Oh, Deathhound. Här verkar jag ha skett en liten strid. Åh jäklar! Ja, det var ju tråkigt. Herregud, vad är det som har hänt här? Gud, vi har verkligen blivit... Här har någon vampyrmästare varit och bara... Oj.
Ja, det verkar som det verkligen har varit någon så här bråk här. Oj, jag fick en plus i... jag fick en plus i loppet. Det var ju bra. Ja, där har det verkligen varit ett slags strid. Det ser man ju. Vampyrerna... Det är på en måte vampyrerna har attackerat och dödat alla invånare här. Jag får med att den här attacken ska triggas när man har installerat ett av expansionen som heter Dawnguard till Skyrim. Dawnguard är expansion där man ska slåss mot vampyrer. Eller så kan man själv bli en så här vampyr som har lagt in så här så kallade perks som om man är vampyr eller perks om man är varulv, och då kan man får man som extra skills och förmågor och sådär. Som gör ens karaktär mycket starkare och sådär. Så det... Då kan man välja att bli vampyr eller om man ska bli en vampyrjägare. Det går ju också att bli varulv också i det här spelet. Det är dit upp i stånden så. Nu börjar fortsätta längs med vägen här. Scraveled Note, kan vi se vad den har att säga. Malin Varens death will not go unpunished. Find the holder of Ashura's star and the next vengeance, or it will be your souls that ran for my enchantments. Oj. Alltså Merlin var inte en Asuras, det var ett uppdrag som jag körde för jättemånga episoder sedan. När man skulle göra upp det för att få en Asuras stjärna. Och det ser ut som en lite mammutgrav. Jag tror inte det är nere här men jag stör utan det är runt stället. Ja, nej men det ser farligt, det är en sån där jätte där, men han vill ju inte slåss med. Nej, Argus vill akta sig för den där jätten. Han minns ju den där uppstötande och väldigt obehagliga situationen där i det där passet han var i förut. När han skulle hjälpa Dawn Star och döda den där rätten. Skillnaden här och nu är att kom du en gruppan dit och rätt så försökte döda den där rätten. Så det... Jag kan säga att det blev lite tur i oturen. Eller tur i otur, det var väl tur. Han fick tur att han fick lite draghjälp kan man säga. Det verkar vara en bas för jättarna. Som... Shaludur's Insight. Okej, spräng! Hjälp!
kan man ju läsa och se vad som står där i. Nu har han druckit massor med vin. Chalidors Insight. Ja, det är nog märkligt. Ja, man säger ju det. Det är väldigt svårt att läsa och tyda det. Det är nog märkligt. Det ser ut som en älg. Hon har slagit eller ren. Ja, och här har vi nog märkligt till. Det är några cirkel och... Ja, det ser ut som att det är några stjärntecken när den slår. Ja, det är bara att återvända till gubben i tornet. I found more of Salador's work. Excellent. I'll start translating it. Shouldn't take me more than a day or two. Until... Ja, då väntar vi. Då kan ju Argus bege sig till värdshuset länge och sova. Både och här i Winterhold. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. It's from Falk Firebeard at the Blue Palace. Ooh, you've got friends in high places. Looks like that's it. Got to go. Ja, då tar jag just kolla i brevet sen när han har rotat upp då för Taug. Drodd eller vad nu heter. Först då är det så sova. Let me know if you want. I think I got a clean bug around here somewhere. If you have business with the college, you're welcome to stay here. It's where most of our business comes from, in fact. I got looking for work at an elite. Here, take a look at this. Well, this is my day, but I'm busy again this night. This bounty letter. Sure thing. It's yours for a day. Mm-hmm. I'll show you to your room. Right this way. Let me know if there's anything else you need. Kanske är det här så säger att han att Argus är ute och handlar och fixar och sådär för sig själv under de närmaste två dygnen. Så ja, då ska jag just say the word if you need a drink or something. Argus återvända till ja, the college. Vad händer? Oh, det är en vampyr. No one crosses. Mm.
En vampyr attackerade Winterhold. Winterhold's glory days may lie behind it, but the college lives on. I don't want to see you treating any of these books poorly. Are we clear? Have you made any progress translating Shadow's work? We were able to figure out the last text you brought in. I thought the least I could do is pass the knowledge along. All right, then. Okej, det verkar som att jag får veta något mer. Ja, men det var allt för den här gången. Då är det slut för Argus äventyr för idag. Då får ni se vad som händer nästa övning. Då så kommer Argus troligtvis att ta sig till läsa det där brevet han hade fått från den där den där mannen Firebrand från Solitude i blåa palatset. Så vi får se vad det ärendet gäller. Höras nästa gång.